julaftonskväll, Tomte far han sa: till MKBs adventskalender. Idag får vi riktigt härligt och riktigt mycket frisk luft och fina vyer. Havet, riktigt goda takterrasser. Och den 20 december, fjärde advent. Och vi har bokstaven D som ska in i den långa meningen som ni mejlar till MKB. Och så har vi ju trevliga medarbetare här. Ni får nu presentera er i mikrofonen. Hallå! Vi önskar god jul och gott nytt år. Var rädda om varann. Ha det! Och så måste ni avslöja, var är det vi är någonstans? I Västra Hamnen!